Det funkar. Har någon en AK-nossel? Nej. Vad har du? Ja, jag har lite kort. Ska jag hjälpa dig? Ja, stängt in mig. Hela flärpen, eller? Ja. Och det... Vad har du? Skit! Lägg den i lådan. Är du till, hör du till den här båten? Jag hör till inte någon, för jag kommer. Jaha, välkommen. Nu ska du få lite pengar. Du ska få 200 spänn. Mm-hmm. Två kort. Okay. Ett av korten har en utmaning. Typ här står det, kan du göra plankan i 30 sekunder? Mm-hmm. Och vad blir det fyra om då? Det är bara ett kort. Det kan du byta in mot 50 spänn. Ja. Blir du skjuten kan de ta 50 spänn från dig. Mm-hmm. Eller... Och värdena på de här, mm-hmm. De står i, det finns en lapp i varje bas. Bakom den har du en bas, mm-hmm. Det är en grön amalog. Det finns en bas här inne, mm. Och så finns det en bas bakom den här. Just det. Oh, så det är 5v5v5? Ja, det är tre lag. Jag är här i mitten, du kan byta in dina kort när du vill mot pengar. Det. Känns det krångligt? Skjut folk! Hallå! Jag visste byta! Jag vill byta! Ja, kort! Två kort! Ja! Två på den här vanliga. Då blir det en hundring. Yeah! Hallå! Vi... Jag springer och bankar den, Benny! Den har 50 spänn för kort. Okej. Jag vill byta den här med. Den. Nu, det vill du. Och en kis. Och en kis. Kismost. Vad var de vita? En. Ja. Vad svarta? De svarta 100. Ja, bra. Här är den. Så. Och så. Ja. Jävla förvirrande. Matte kunskaperna då. Ja. Jag tänkte, det här blir inte för invecklat. Spring och ge pengar i lådan. I banken? I banken. Kan ni inte springa här så vi får gå lite fortare? Då får du en sån. Ja, och så vill jag ha ett uppdragskort och två gröna för den. Ett uppdragskort och två gröna. Ja, men det funkar ju. Men nu måste ju du ha gröna och ge sen när det finns dö. Ja, men får jag slut på... Jo, då får ni bara växla in kort, tyvärr. Man ska slå bort den med handen, så här. Jaha. Fånga det, det gick inte. Vad kul att ni har gjort upp det här. Ja. Jag går hem nu. Nu kommer det en massa folk här. Jag har ränta. Vad ska vi se? Du vill ha pengar. Ja. Eller ska jag byta in det till uppdragskort? Det är skitsamma. Fast jag har ju så mycket pengar på mig så det kommer ta så lång tid. Det är värt något. Du kan lägga det i eran... Om du har mycket pengar, Simon. Ja. Köp uppdragskort. Ja, men då tar jag ett uppdragskort och så lägger jag 50 spänn i lådan. Det måste jag kunna göra. Nice. Vill du ha någonting? Nej. Jag kan ta. Spela poker! Är du träffad? Ja. Vill du ha pengar eller något? Två kort.
kul. Det här är jättejobbigt. Banka. Bank, bank! Här finns det kort och pengar om man vill ha. Snyggt. Vilket långskott. Ahoj. Jaha. Nu är jag tillbaka. Jaha. Ett S. Vad kan du få för det? Alltså. Jag har inte mycket. Du får. Har du ett kort till att lämna in? Jag har ett till kort. Då får du 100. Om jag bara får upp det. Jag har gömt dem. Tackar. Yes, en vippricka. De andra två lagen har en likadan fast en annan färg. Okay. Om du skjuter dem och tar den så är den väl 100. Här har du en vippricka. De har en var också. Yeah. Så om du skjuter personen med den brickan, tar den så är den värd 100. Det börjar kanske dö av. Jag satt ingen tid. Nej, yes. det har varit bra. Alltså, vi har haft bra action. Det är länge jag har suttit och väntat. Nej. Träffat! Ohayo. Äntligen får jag filma en utmaning. Nej, jag tycker fan vad fan står det. Ja, jag har slämmat tillbaka det. Vad är det för något? Flossa, vad fan är det? Flossa? Nej. Kan du inte flossa? Gör det. Du måste prova. Nej, jag tänker inte göra det. Han avstod! Ta en för laget! Det kan vara winning or losing card. Tastar du på andra då? Ska du bonka? Bonka! Vad är bonka? Bonk och nämligen skrivit mig också. Jag ska hoppa upp högt. Högt upp i luften i 30 sekunder. Skojar ni eller? Det verkar vara seriöst. Åh, jag kommer nog inte vara färdiga. Go. Hoppa då! Nej! Airsoft. Precis! Jumpa pass på en gång. Grymt. 10 minuter har gått. Eller 10 sekunder. 10 minuter? Bra jobbat i 10 minuter. Alltså mycket knäpp. Håll ett sånt där. 20 sekunder. Jag behövde bara sätta mig ner och kliva upp igen utan att ta i hand. 10 sekunder. Det är svårt. Fast jag inte om man går på ställning. Ut mig där. Nice jobbe. Yes. Kom här. Avbryt. Ja. Undrar om ont när jag gör. Ställ dig framför. Det är inte i magen direkt. Det är nog inte så farligt. Hur långt bort ska man stå då? Det där, mycket längre så där tror jag inte jag når ens. Det är klart.